I hela mitt liv har jag varit fascinerad av småkryp. Min favoritsysselsättning på sommaren har alltid varit att studera småkrypen. Allt från humlor och vårtbitare till skalbaggar. Nu ska vi ta oss en titt på några av dessa fantastiska djur. Guldbaggarna är vackert glänsande skalbaggar som bara flyger under starkt solsken. De kan ses från juni till augusti och livnär sig av blommornas frömjöl och kronblad. Just den här arten är en gräsgrön guldbagge och den lägger sina ägg i multnande växtdelar. En annan guldbaggsart, den olivgröna guldbaggen, lägger faktiskt sina ägg i myrstackar. Det som gör guldbaggarna unika i att de till skillnad från alla andra skalbaggar kan flyga utan att fälla ut täckvingarna. Flygvingarna kommer istället ut genom en utskärning under täckvingarna. Här har vi en gulröd blombock. Just detta är en hane. De är mindre än honorna och har en mycket ljusare färg. Den gulröda blombocken är vanligast i barrskog där den sitter på stubbar, stockar och blommor. Men ibland kan den även komma till trädgårdar för att besöka blommorna där. Förutom humlor och bin är blomflugor väldigt vanliga på sommaren. Precis som de suger blomflugorna nektar och pollinerar blommor. Av den anledningen är de mycket viktiga insekter. Detta är en pendelblomfluga, även känd som kärrblomfluga. Den föds och utvecklas som larv i diken och små vattenpölar. På eftermiddagar och kvällar under sensommaren är det stor chans att man hör ett speciellt ljud. Många tror att det är syrsorna som spelar, men det stämmer inte. Syrsor är sällsynta i Sverige. Vårtbitarhonen spelar det här ljudet för att locka till sig honor. Det här är en fullvuxen individ som är ungefär 5 cm lång. Vårtbitare liknar gräshoppor, men har längre antenner och oftast större. Dessutom har honorna ett äggläggningsrör. Den gröna vårtbitaren är både kött och växtätare. En augustikväll 2000-tal gav jag mig ut för att ta mig en titt på en vårtbitarhane som jag hade hittat tidigare på dagen. Och precis som jag trodde så spelade den sitt parningsräte. Då hittade jag en vårtbitarhona som jag placerade hos honom. Och sen filmade jag allting med min mobilkamera. Där hörde ni parningslätet som vårtbitarhonen använder för att locka till sig honan. Dock verkar det som att hon var mer intresserad av att äta än att para sig. Här följer fler småkryp. Köttflugan är en stor fluga som har fått sitt namn för att den dras till kött. Till skillnad från många andra flugarter föder den levande ungar istället för att lägga ägg. Köttflugan är mycket vanlig i Sverige och kan hitta sugande på nektar,
sav och honungsdagg. Eller som i det här fallet, sittandes i en rosenbuske. Humlorna är precis som bina en av de viktigaste insekterna. När humlan suger nektar fastnar nämligen pollen på den. När humlan sen borstar av sig det fastnar det på benen och blir små pollenkorgar. När humlan sen flyger vidare till nästa blomma tappar den pollenet som kommer i kontakt med blommans pistil. Detta gör att blomman kan föröka sig. Den här humlan är en backhumla, en art som har blivit allt ovanligare i Sverige på senare tid. Rödklöver är en växt som i allmänhet uppskattas av humlor. Letar man bland rödklöver är det chans att man stöter på de lite ovanligare humlorna, till exempel backhumlan. Snäckor ser ut som sniglar men har ett skal på sig. Snäckor kallas ofta felaktigt för sniglar av den anledningen. Och för att det är många som tror att det bara är själva skalet som är snäckan. Detta är en ung trädgårdssnäcka. De är väldigt vanliga när det är blött och fuktigt, till exempel när det har regnat. Hästmyran är en vanlig myrart i södra Sverige. Den liknar stackmyran men är större och har mörkare färger. Dessutom bygger den sina bon i trä. Den ses i vissa fall som ett skadedjur då den även kan bygga bon i hus. Den här hästmyran inspekterar ett svartmyrebo. Svartmyran är ännu vanligare. Det händer att även den kommer in i hus, men det är inte för att bygga bo utan för att den känner lukten av sötsaker som socker, godis och bakverk. Om man tittar i stubbar, ved eller fuktiga ställen så är det stor chans att man stöter på gråsuggor. Gråsuggor är inga insekter, istället hör de till kräftdjuren. De största gråsuggorna äts till och med av människor i vissa länder. Detta är en murgråsugga. Dess föda är huvudsakligen multnande växtdelar, men i vissa fall kan den angripa levande växter. Gråsuggor är mycket viktiga som nedbrytare i naturen. Nu har ni fått lära känna en del småkryp. Men tänk på att det jag har visat endast är en bråkdel av småkrypens fantastiska värld. För er som är intresserade och vill lära er mer så har jag två böcker som jag varmt rekommenderar. Den ena är Småkryp av Åke Sandhall och den andra är Insekter och småkryp av George C. McCavin. Lycka till med ert studerande och med det vill jag tacka för mig.